Läkemedel produceras i fabriker över hela världen. Tyvärr finns det på vissa platser problem med utsläpp från fabrikerna, vilket kan leda till höga koncentrationer av läkemedel i avloppsvatten som till slut hamnar i naturen. Vi är angelägna om att våra leverantörer och deras underleverantörer ska arbeta på ett hållbart sätt. Vår ambition är därför att de ska följa vår uppförandekod som handlar om att minska miljöutsläpp och respektera de mänskliga rättigheterna. När du behöver läkemedel finns de att hämta ut på apoteket. De läkemedel som blir över eller det du inte använder måste sedan tas hand om. Och här behöver vi din hjälp. Studier visar att läkemedelsrester som spolas ner i avloppet har skadlig påverkan på miljön och kan påverka fiskar och groddjurs förmåga att fortplanta sig. Andra konsekvenser är att antibiotikaresistenta bakteriestammar utvecklas när antibiotika släpps ut i naturen. Om du har tabletter kvar när behandlingen är slutförd eller om du får biverkningar som gör att du inte kan fullfölja din behandling är det viktigt att du tar hand om dem på rätt sätt. Totalt tar vi hand om cirka 450 ton överblivna läkemedel per år. Genom att du lämnar in dina läkemedel säkerställer vi tillsammans att skadliga ämnen inte hamnar i naturen. Tack för att du lämnar in dina överblivna läkemedel.